spännande flyget mot Kina. Och jag kan säga det, jag är skrajas. Jag vet inte om de kommer släppa in mig. Det är lite allvarligt att åka in till Kina som ett annat land. Man måste göra det är massa restriktioner och grejer. Och jag är inte covid-vaccinerad. Okej. Alipay. I don't have. No. You allowed to watch YouTube in China? Det är på min jail. Nej! Jo, god morgon på er. Som ni ser så är jag hur trött som helst. Men jag ska äntligen få flytta iväg till Australien, Asien. Jag ska backpacka helt ensam. Jag är just nu i Arlanda och jag ska ha en 35 timmars lång flyg framför mig från Arlanda, Amsterdam till Kina och sen Melbourne i Australien. Jag har mina grejer. Som ni ser här, så är min påse här. Och det är där jag har mina grejer. Sen jag filmade så har det gått typ ungefär kanske 3 timmar. Jag checkar in min stora blå väska. Så den där jag har kvar nu är det här. Och jag har sovit alltså. Grejen är så här, jag ska förklara lite här nu. Planen var från början att jag har bokat flyg. Jag ska åka 40 timmars flyg. Jag ska åka från Borås där jag bor till Stockholm, Arlanda. Då skulle jag åka bilar med pappa. Men vi hittade ett flyg igår kväll för 600 spänn från Göteborg till Arlanda. Så jag tog det. Den grejen var att jag kom hit vid 8 och mitt flyg går vid 21:45. Så ungefär 1,5 timme från nu. Jag har varit tvungen att vänta här och planet gick ju vid Göteborg vid 06:30. Så vi var tvungna att gå upp vid 4. Och som vanligt så kan inte jag sova. Så att ni ser hur jag ser ut, jag är helt förstörd. Men nu väntar jag in flyget, så nu ska jag åka till Amsterdam. Och där sen ska jag vänta där 4 timmar när jag väl har landat. Så det tar 2 timmar att åka ner dit från Stockholm och då ska jag vänta där 4 timmar. Sen ska jag ta ett flyg i 10 timmar till Kina, till en stad som heter Xiamen. Och sen efter det ska jag vänta där i det flygplatsen i 10 timmar. Och när jag väl har gjort det så ska jag åka till flyg i 10 timmar. Så jag kommer som allt resa ungefär i 40 timmar. Allt för att spara pengar. Sponsra mig. Jag skickar en donation-link här nere. Det är dags först. Jag tänkte säga första flyget, men det är andra flyget nu. Mot Amsterdam. Jag har en airtag på min fucking väska här. Jag hoppas att min jävel tar med den nu. Och det verkar faktiskt så om den gör det. Så önskar mig lycka till. Nästa gång hörs vi i rökarnas land. Jag har landat i Amsterdam efter 2 timmar efter flyg nummer 2. Jag kan säga så här, jag har aldrig varit här och jag fattar fan inte att det var så här stort. Alltså jag ser ut som ett jävla shoppingcenter som aldrig tar slut. Ja fan, nu ska jag vara här 4 timmar. Jag ska försöka få mig in till att käka, men de har typ ingenting som är relativt gott. Men sen är det spännande flyget mot Kina och jag kan säga det, jag är skrajas. Jag vet inte om de kommer släppa in mig. Jag vet ju aldrig. Alltså, jag ska vara helt ärlig, alltså, jag har ingen aning. Alltså jag har knappt fattat att jag är på väg till Australien. Det känns som att jag ska baka till Barcelona eller något. Jag glömde uppdatera, jag satt och käkade innan. Jag köpte kyckling och ris. Det smakade på riktigt skit. Och det var hur lite som helst. Alltså jag blev nästan lack på det. Och så såg jag att det finns ju fan donken här inne. Jag hade planerat att jag skulle in och köpa någonting här på Hermes eller Rolex. Men den här kyckling och risen kostade 18 euro som min budget gick över tyvärr. Kan inte köpa det nu. Så, E19. Gaten finns. Nu har jag gjort min pappagrej. Nu kan jag gå och ta det lugnt. Jag har hittat ett litet mysigt hörn för mig själv här. Det här är ingen någon. Ska jag bara, jag är ensam. Vad kan man göra när man väntar så här länge? Det jobbiga är att jag tycker inte det är så jobbigt att vänta helt enkelt. För jag har min dator. Nu fick jag sms. Jag har min dator, jag har mobil. Alltså jag kan ju underhålla mig. Grejen är att jag har sovit så jävla lite. Och jag mår skit. Jag mår inte skit på det sättet. Men jag orkar inte göra någonting. Och det är typ jobbigt att vänta för det. Nu är jag i kön här. Och det ska bli spännande nu för att jag ska med det här flyget. Jag har varit lite nöjd i videon här för att det är lite allvarligt att åka in till Kina som ett annat land. Man måste göra det är massa restriktioner och grejer. Och jag är inte covid-vaccinerad och de är jättehårda på det. Men tydligen så ändrar de det till nu i sommar att man inte behöver vara någon PCR-test eller någonting. Min väska är där och jag ska in dit. Jag hoppas fan att den kommer dit den ska alltså. Jo! Thank you. Jag vet inte att jag är en terrorist. 10 timmar, nu kör vi. Australien, here are fucking no. China, here are fucking come. This week, Thank you. Thank you. Här sitter jag. Jag ska inte ljuga alltså, för 10 timmars flyg
Det här är jävligt smalt alltså. Jag är i Kina nu. Och jag trodde inte jag skulle få gå ut tyvärr. Jag tror man behövde visum, men jag har premittat 2 dagar här. Så jag får gå ut nu. Jag är skitglad. Klockan är just nu 1:30. Eller klockan är 2. Och jag trodde min flyg skulle gå vid 7. Jag trodde inte jag skulle hinna vara här så länge för att bara åka in till stan och käka och sen komma tillbaks. Men min flyg går 20:20. Det är en positiv grej att det tar jävligt lång tid. Och jag kan säga direkt nu att det här är så jävla varmt här. Alltså det är 30 grader här nu tror jag. Jo, det är 32. Så nu ska jag ta en taxi här. Kör mot stan så får vi se vad som händer. Hey, yo. English. You speak English? Okay, here. No English, no? Here. 中山路是吧？ See, what's the name? What is it called? 中山路嘛。 Sunsanu嘛？ 对，中山路。 Sunsanu. Nice. Let's go then. 我听不懂英文呐。Förstår ingenting vad du säger, men snackar du svenska? Nej, kidding man. Mandarin? Chinese? Nu ska jag fråga om restaurang här. Ja, det är ju typ halva saker jag är taggad på att testa här nu. Niños shi mehao de kating tuyanma. 你有什么好的餐厅推荐吗？这个我怎么跟你讲？ Okay. Yeah, it's hard. 你去那边是厦门旅游的地方，那边很多。 Okay. 自己可以去找一下。 Okej, perfekt. Där är fickplatsen. Så nu ska vi ner hit. 20 minuter tar det. Och det här är ju kinesisk valuta så jag har ingen aning hur mycket det kostar. Alltså jag kan ju lika gärna bli robbad i tunneln. Tar en massa bilder på... Ser ni? Kolla. Tar en massa bilder på bilarna. Paparazzi. Där fotos. You see? In the roof. 限速的。 Okej. Ljuga alltså. Det är jävligt fint här. Man får lite känsla som att man är i Karate Kid-filmen liksom. Nästa höger, köpcentret. Sunsanlu. Wow. Okej, perfekt. Okej, perfekt. 45。 Yes. 这个要吗？ Betala. Pay. Okej, cash. 不是，我是说这个发票。 No, wait, spera. Here. 刷不了。 No? 刷不了。 What's that? 刷不了卡。 Sabra, what? Try. 你能手机扫吗？ Okej. 你看一下，你有微信吗？这个。Ja, en sekund. Pay app, ja, exakt. 这个扫这个。 Okej. 看能不能用？ So no card, no? 哦，扫不了是吧？ Halloj, Gabbe här. Jag måste bara förklara lite vad som händer. Som ni redan misstänkt så kommer det inte gå att betala den här taxin med mitt vanliga bankkort. Och jag har ju såklart inga kontanter med mig. 这个怎么办？你看我们那就是扫一扫嘛，Ja. 扫不了是吧？ Okej. Open Alipay. 你看我们那就是这个。 Alipay. 没有是吧？ I don't have. 看不懂啊。 No. So I have to download. Wait. Download see? 这个扫这个能行吗？ But I come here, Mira. 哦，没有。 Oh yeah. 这个咋整啊？这 Jag förstår inte mycket vad du säger, kompis. 啊？那个 AMT 要不要去？ ATM. Okej. Det som händer nu är tydligen att de tar... Ja. Det som händer är att de har inte kort. De tar inte kort här. 这里进去换一下。Nu säger att jag ska ta ut pengar här, säger han. 这里。 Det här är tokigt alltså. Hä? Ingen aning vad som händer. Det är fan, de tar inte ens kort här. 今天周末都没上班。 Ja, precis. Hur fan gör vi då? Vi går dit? Go there? 会不会讲英文，帅哥？ Nej. Det här är så konstigt. Okej. Hola, det är jag igen. Ska jag bara förklara lite här vad som händer, för att jag trodde jag filmade allt, men min kamera gjorde prank på mig och gjorde inte det tydligen. Efter jag och taxichauffören letade efter en automat där som ni såg, så hittade vi ingen, men vi såg en bank över gatan bara.
Så vi sprang över dit snabbt och då mötte vi på 2 män som jobbar där vid banken. Och såklart så pratar ju ingen av dem engelska heller. Taxichauffören börjar snacka med dem och efter bara några sekunder så märker jag hur de börjar liksom flina och skratta åt mig. Titta på mig som jag var den dummaste grabben någonsin. Men efter några minuter av hånskratt så väljer en av dem att hämta någon grabb som tydligen kan engelska. Och det är just vad ni ser just här. Så tja, hejdå! Jag ska stanna. Alltså, jag vet inte vad som händer. Nej. Nej. Thank you, man. Hey, give me a hug. Thank you, man. Hey, what's your name? Ethan, you come to me, Ethan. Tja, nu är sista gången jag kommer in och inflikar. Måste bara förklara. Den här killen Ethan då var personen som de här grabbarna som jobbar på banken hämtade som kunde prata engelska. Och han betalade min taxi. Han var jättesnäll alltså. För att innan det så berättade han för mig att jag inte ens kan ta ut pengar, jag kan inte köpa någonting eller vad som. För jag kan inte använda mina typ av kort här borta i Kina för de använder bara sina egna. Så hade inte han räddat mig så hade det varit helt kört. Och jag hade varit fast förmodligen i Kina då. Och haft kinesiska taximaffian efter mig. Men nu rullar videon. Hejdå, glöm inte gilla. Puss. Listen, what you doing here? I work here. I'm an employee here. Are you from China? Yeah, of course. I'm like local. Are you local here? Yeah, I'm local. Oh, okay, cool. I'm going to Australia. Australia. So I'm here in 10 hours, so I'm going to visit the town. Oh, so you are not. I thought you. No, I'm not going to stay up. No. Oh. But I do YouTube and stuff. You allowed to watch YouTube in China? No, but I can. I have some VPN. Yeah. Can you speak Chinese one time? Chinese. Yeah. What do you want me to say? Say whatever. You say, hey, my name is this. What is your name? 我叫蔡一涵，你叫什么名字？I mean. So hard. So hard? So hard. Okay, try it slow one time. Hey, my name is. 我叫蔡一涵。我叫易涵。我 like whoa like W-O-W. Yeah, whoa. 我叫蔡我叫 means my name is. It's crazy, man. It's crazy.蔡一涵 is. Do you want to hear Swedish one time? Yeah, of course. Okay, I'm gonna say the same thing now. Mitt namn är Gabriel. Jag är från Sverige. Slow it down. Min namn and then. Mitt namn är Gabriel. Nej, ditt namn. What's your name again? Ethan. Okay, my name is Gabriel. Gabriel. Yeah. So you say mitt namn är Ethan. Min namn är Ethan. Perfect. You're Swedish now, man. But I'm gonna be honest with you. Swedish is easier than Chinese. 100%. We got like 10,000 alphabets. What is this? I see this everywhere. It's like an electronic bicycle. It's popular here, right? Yeah, it's convenient and you know cheaper than Moped. the motorcycle. Yeah. And it runs with how do you say, electricity? Yeah, electricity, exactly. Yeah. So this city is called Emory, and we have a very traditional and famous local food called cha-cha noodle. Cha-cha noodle. Yeah. Crazy. Is this the place? Yeah, this is the place. So I'm not gonna try anything because I just done my lunch. So of course. Okay, what do you eat? Is it like noodle with beef, crab? Yeah, beef, crab, and chicken maybe? You don't usually put chicken in the cha-cha noodle, but if you like, I can ask them. No, it's okay. Which one do you would you say I like the most? I literally like almost the most. Then maybe a classic cha-cha noodle. Yeah, we take the classic one. 自己加就好了。弄个蟹肉棒，然后加个鸡排。 Crazy. You want some oyster? Oh yeah, sure. 那再弄海蛎吧。对，然后先这样吧。一份就好了，我是吃过了。 Tell us now, what is this? So this is like tofu. Tofu, and this is some meat with crab flavor. Oh my gosh. And this is chicken chest. No. Fried chicken chest. Yeah. And this is oyster. Yeah. And what is it called? My classic type of cha-cha noodle. Yeah, cha-cha noodle. Okay. Yeah, cha-cha noodle. Okay. Let's try. What do you use this for? Just normal. For if you wanna drink the soup, you can use that for soup. But it's hot and yeah, it's hot. I feel it. Is it spicy? not really.
Okay, that's for you. No. I mean, I'm not a spicy guy, but I think it's quite good. Can you? So I think I'm gonna try the chicken first, okay? Yeah. You think it's good? It's perfect spicy. Ah. Oh my god. It's fucking good. What is this? It is the blood. It's the blood of the duck. A duck. Duck, like Yeah. duck. Blood, or what is ball? No, it's like they use something like some powder, and it was 100% clean and not harmful. But they use powder to make the blood become this shape. Wait, so this is blood? Yes, true blood. True blood? It was maybe some powder to make it, you know. So this is just blood? Blood. Okay, I have to try. Should I? Yeah, of course. Is it good? Yeah, I think it's good. So what do you think? So weird. So weird? It didn't taste much, but it was like, for me when I was trying to eat it, it was feeling like, okay, it's gonna like feel like meat. But it just popped off. Yeah. Weird. That was weird. What is your traditional food like in Swedish? Traditional food in Swedish is köttbullar och potatismos med lingon. This one. You see the red one is the lingon and there's the potato. It's kind of fruit or something. No, it's a berry. It's a berry. Berry. Yeah, and it's not like strawberry or raspberry. It's like it's very very good to the food. This is the cause why me and Ethan meeting, because they don't take any card. They pay with the phone, right? Yeah, we pay with phone. Everything is small. We usually accept card, but it was not Visa or Master. Yeah. Should we go on my Instagram instead? Okay, the thing is happening nu. I'm gonna explain in Swedish. Det som händer nu är att de får inte ha sociala medier. De får inte ha Instagram, Twitter, Facebook. What's more? Instagram, Facebook, no, Twitter or YouTube. Inget sånt där. Or BBC News. We can't be BBC News. Why is that? Because Government. yeah, the policy. What do you think of that? We think it's fine. 'Cause we got our own way to explore the world. Okay. Yeah. But do you think it's kind of strict of them using it, or do you think it's the right reason? They make this policy for they must have their reason. I believe in that because as far as I can see, our country was developing in a good direction. Okay. So that was good enough for me. I believe in our government, and I think they will do everything. So I don't think their policies. I think as I said, I got my own. Okay, Yeah. but what would the police or the government do if they saw you going in there? Well, they put me in jail. Nej. Yeah, but they said if you were detected of having this, application or VPN, then you will be fine, and they might put you in jail for like a day or two. That's crazy. That's but crazy. They don't check. Yeah, Like, yeah. They don't have say- time. They don't have time for that. Yeah, and they just say that, but they won't do it. You know, you better take all the money you need. All the money I have right now. We got like. But man, I will not need so much. No, I mean, for emergency, you never know. You take it. I mean it. Okay. If you want to have dinner or water or anything you need, maybe you want to buy some souvenir. Yeah, I will. Okay, will we see each other again? Well, We have to. Myself, and I was planning to go to work in Europe. Well, no, Maybe in Spanish. When you do that, I'm gonna show you around, okay? 100%. Okay, man, good luck. Thank you, man. Have a good time. I will. Goodbye. Nu ska jag förklara här vad som händer. Jag tog ju taxin som ni såg och ni såg allt som hände. Alltså den här killen han var så jävla skön. Ni såg alltihopa. Alltså Ethan, alltså vilken jävla stjärna han är. Han visade mig local food. Han betalade min taxi, gav mig alla sina kontanter han hade. Jag vill inte ha alla, men han sa det. Emergency. Tänkte jag, ja visst. Ja. Alltså vilken jävla stjärna alltså. Fan vad glad det är. Alltså det är så jävla kul. Och han var så kul. Han bara, it's worth it man. I find that friend. Man, det får mig gråta alltså. Med Ethan, jävla stjärna, han räddade mig. Helt sjukt alltså. Då kan jag säga att det är så jävla varmt alltså. Nu ropar en kille på mig här. Can I film?
You are handsome boy. Thank you, man. Are you gonna kill me now? What is this? Drink. What is this? Ah, What is this? 你说啥？ You gonna kill me? 哦， You gonna... 哪个是啥？ Okay. It was good? Nice. Yeah, it was nice. What is it called? I don't know. You don't know English? Yeah. But in Chinese? Chinese. What is the name of it in Chinese? 蓝莓。 Lime. Yeah. Oh yeah. Okay, vale. Thank you, man. Have a good time. Jag tror de ville att jag skulle betala någonting. Han blev jätteledsen nu när jag gick. Jag vet inte vad som hände alltså. Yo. Jag kommer inte ihåg senast vad jag sa när vi filmade förra gången. Men det är så i alla fall nu att jag har checkat in. Jag är på gaten som jag ska flyga till Melbourne. Äntligen. Den här dagarna känns det för alltid. Men så när jag har checkat in, och jag kan berätta, det är inte likadant som när man checkar in sig i Sverige. Alltså det första du gör när du väl kommer in till flygplatsen, så tar du drogtest på kläderna och sånt. Sen när du gör det så ska du kolla, så gör du en extra checkning på dina grejer för att se att du inte har någon bomb eller någonting. Sen när du väl har gjort det så ska du gå och hitta där turisterna går in, och där gör du en scanning på ditt ansikte, men de tar en bild och en scanning på passet för att se att det är samma. Då tar du alla fingrar och tumme, och sen gör du den vanliga checkningen som du gör i Sverige nu gör, som att du lägger in väskan, all elektronik och allt sånt där och allt vatten. Sen gör du ännu en drogtest, så att det är så här. Jag tror alltså du måste vara 2 timmar innan enligt dem, och jag förstår varför du gör det. Det ska bli skönt och inte flyga med. Jag ska flyga nu 9 timmar till Melbourne, och då är jag framme. Hej! Jag har fucking landat. Ser ni? Vi måste små ut här. Ser ni eller? Det är fucking Melbourne. Det är Australien. Jag har inte visat hur det ser ut på, tror jag. Men det är så här det ser ut. Jag är i Melbourne nu. Jag är 3 gator ifrån där jag ska bo hos en kompis i ungefär en vecka. Armin heter han. Jag ska bo i hans lägenhet som han bor här nere. Han har bott här ungefär ett halvår nu. Nej, jag är bara så jävla glad. Jag är här nu. Jag låg hela jävla checkingen med väskan och grejer. Jag är skittrött. Det känns inte som jag har sovit på typ 3 dagar. Kommer länka min TikTok och Instagram här också som ni måste gå in på sen. Vi hörs!